att Värmlands utmaningar. Som sagt var, så har vi ju en lucka kvar. Ja. Eftersom det är nyår, 31. Så då får vi väl öppna den och se vad han har gömt under här. Åh, herregud. Nej. Nej, jag har drack... chili hot sauce. Och där står... Hot sauce... repair patient. Vindstyrka 12. Can I look it? Är det en sån här? Vänt, skak 5. Skaken först. Får jag öppna? Och den är ju olja. Och bara ren olja. Och det bubblar. Oj. Oj, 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 oj. Ja, ja. Ska vi... Vågar vi testa den här? Står det. Karen Reaper chili. Ja. Ja. Ska jag ta den till kameran? Ska de se hur den ser? Ja, men jag kan ta bort den här jävla. Den är plomberad, vet du. Ta bort plomberingen. Nu kan jag gå fram och visa. Åh, det är som en olja. Ja. Så vi får väl provsmaka den, tycker jag. Ja. Det är som en olja. Är du? Jag är livrad då. Om jag ska vara helt ärlig. Kanske är fin att blanda i tomteglöggen. Nej, det tror jag fan inte. Den dödskallar på. Ja. Vad var det? Vindstyrka 12 står där. Mm. Vi öppnar. Jag behöver få hjärtklappningen. Öppna och lyfta. Åh, det luktar farligt. Det luktar farligt. Jag vill hellre själv. Alltså, du? Jag vill inte ha så jävla mycket. Den är rinnig. Väldigt rinnig. Vi tar det säkert för det osäkra. Tar lite grann här. Ja. Jag bara får känna smaken på det. Ja, vi är ungefär lika mycket, va? Ja. Ja. När du är redo så kör vi. Man vet, den kanske går att ha i någon mat. Ja. Kanske. Kanske. Den var en liten flaska, jag tror den skulle vara större. Ja, den kanske nog tur att det är en liten. Mm. Mm. shake well. Jag har gjort det. Mm. Då provar jag bara glittrar det. Men du häller snart ut det. Nej. Ja, du vet ju hur det blir med Aurora juicen. Åh, för fan. Ja. Hepp och hopp. Skål. Smak. Den var väldigt söt. Vad god smak. Ja. Men när du sväljer ner så känner du börjar det riva lite. Mm. Men jag tror han har fått en lagom stark. För starkare än det här så tror jag inte han ska ha i just den här såsen. Då. Nej. Nu känner han här. Känner du henne i strupet på? Ja, vi får... Nej, men den var godkänd faktiskt. Får tacka Chili Claus för en spännande kalender faktiskt. Ja. Varför ska jag tacka honom när det var du som köpte den? Jo, men tacka honom för att han har gjort i ordning en bra kalender. Ja. Det är så jag menar. Ja. Jag tackar honom inte för att jag har köpt den. Nej.
Nej, men den var spännande faktiskt. Ja. Ska jag lägga in den här igen? Nej. Han kan. Det är så länge. Nej, men det var allt för det här året när det gäller kalender. Du behöver få ont i magen av den. Har du ont i magen? Ja. Får dricka lite annat gött sen, vet du. Det är ju nyår, så du kommer nog inte vara så nej, jag kommer stabil, nog, jag stabil kommer i huvudet alltså. Senare ikväll. Nej, det då har du glömt bort den styrkan i halsen. Ja, det har jag garanterat. Men som sagt var, ni får ha gött nytt år och... Ja. Det var jävligt bra nyår får ni ha. Ja. Och super inte så att ni inte kommer ihåg någonting. Nej. Det är inte bra. Nej, det är det inte. Så ta ett lugnt där ute. Ja. Det är farligt med raketer. Ja. Du kan få någon i bakhuvudet. Ja. Det vet aldrig. Det höll jag på att få. Ja, farsan fick en i ryggen han, i täckjocka, så det var den du har. Det är lite farligt. Jo. Men som sagt var, då ses vi nästa år, helt enkelt. Det gör vi. Gött nytt år på er. Gött nytt år. Hej. Hej på er.